Ja, sista slagen här i serie 2 som vi ser. Ja. Och SPC kliver upp ett steg och håller i försvar sina poäng. Ja, och det hjälper Eva Timme där. Då har hon 4 stycken. 5 till och med. 5 till och med. Ännu bättre. Ja väl, det är viktigt att hålla emot allt vad man kan. Och ja, där var det en nia för Sofie. Hoppningsvis kan man hålla ut den också. Therese har ju 3 stycken, kan sluta med en fjärde. Och då ska vi se här vad Flack gör. Flack först ut. Ja, hon gör sådär, hon sträcker. Som har hela 9 stycken idag. Ja, hon har samlat på sig ganska många, onekligen. Han stannar på 279 som högst. Ja. Lisa sätter en till längre ut för Kaliber. Nej, det är Lisa som går upp. Ja, Frida som satt in. Frida satt in. Ja. Nåväl. Ja, just efter från Flack igen. Ja, lika så från Sofia. Då tar vi lite resultat här. Tar vi och tittar. Therese 2.25. Victoria Nilsson 2.03. Anneli 1.77. Och Flack stannar på 2.78. Fantastisk serie. Längre ut på banpar 4 som vi har haft lite svåra att följa. Ulrika Larsson 1.92. Charlotte Persson 1.71. Diana Alfredsson 2.24 och Rebecca Larsson 2.47. Så just nu är det de här sista slagen här vi följer. Och då ska vi se om Jolin söker sig på en dubbel, men tian står envis kvar. Bättre går det för Frida som avslutar med 3 stycken. 2.33 i serien. Ja, och Victoria fortsätter med sitt fantastiska spel ändå. Kommer nog vara en av de bästa här. När det gäller Kaliber. Och om vi kollar här då. Ja, lockar den. Och då kan en del spärrar, men över par det kommer vi naturligtvis att hamna. Bäst går det för tillfället för faktiskt Flack som ligger på 5.14. På 2 omgångar. Samtidigt ser vi Eva Jönsson sätta ytterligare in och ha en massa kryss av sig idag. Ja, där välter hon sista käglan där. Nåväl, 2.03 i serien. Sex stycken för Eva. Kan hon fullfölja med ytterligare en, då är det 7. Klotet iväg. I form av ett hål. Ja väl. Som det ser ut nu så kommer det ju bli en 2-3 runda. Tror att vi har en ställning som kommer vara 2-8. När vi nu bryter och väntar på tredje serien.